tips från coachen med Sissela Kyle. Vi ska prata om public service, Sissela. Röster har höjts för att SVT ska göra smala program. Ska hålla sig till det, hålla sig borta från det breda och folkliga. Vad tycker du? Ska SVT göra de här stora, breda, folkliga satsningarna? Alltså en orimlighet att betala skatt för någonting som är roligt. Alltså det blir dubbla budskap och det är oerhört farligt alltså. Nej, alltså förstår ni, vad är ni väldigt farliga vatten där? Men vad tycker du ska syssla med då? Men gud, vad ska de göra? Fråga mig. Jag tycker inte de ska syssla med någonting. Allting är så tråkigt på tv tycker jag. Det är ingenting. Det görs ju inga bra program alls. Men något program är väl bra? Nej. Gud, är så trälig. Men är det inga... Är det inga program du gillar överhuvudtaget? Nej, men gud, Per, tänk dig själv. Vad har du sett som är så bra då? Ja, mycket är bra. Jaha, du, det finns mycket som är bra. Ja, men mycket är ju så roligt. Och man skrattar ju så man orkar inte med. Du vet, man slår på TV1 och tänker, nu ska jag se något tråkigt. Nej, då är det jätteroligt där med. Det är bra. Jag tycker det är en tråkig utveckling som är positiv, vill jag säga. Men du, jag är glad för att det är så.